som fan. Fy fan vad ni är heta. Mår ni bra ikväll? Var det värt det? Är ni säkra? Tack så mycket. Nu har jag pratat hur många dagar som helst om Igomania nya skivan typ. Så nu är jag trött på det tänkt. Så jag tänker fråga er då. Kan inte ni berätta vad ni tycker om Igomania med nya platta? Kom igen. Det var mitt första gig som punkrockare alls, ja absolut första typ. Det var den första maj i Köpenhamn. På 90-talet, tidigt på 90-talet. Då satt jag i en park, jag hade två lådor med Turborg grön, det var billigaste ölet. Det var tusenvis av jättekola människor i den parken. Och för att säga så, den här cigaretten här, den var det bara ingen som rökte. De rökte en helt annan typ cigarett. Jag tror det var i den parken de hittade på det här med hashtag. Och ni fan. Och jag blev så jävla hashtaggat för att säga så. Jag var ung då. Ja, ung då. Men då såg jag för första gången människan som fick mig att börja att tycka att rock och kuk hör ihop. Att rock och fitta hör ihop. Och att rock och röv är skitsamma, precis samma sak. Nu i år. Och det fick man börja gråta på riktigt, för då fick jag hela mitt liv, hela soundtracket till mitt liv tillbaks. This is my life. Nothing more. Oh,
From Mordor here. Yeah, some of you guys actually don't exist. I see you just as imaginary friends from Hankland. Varför är det bara mina Tinder-matcher som är här ikväll? Ja, nej, det är inte bara Tinder-matcher. Där är en Grindr-match. Tack, där var det. Där ja. Tack så mycket. Woo! Think about Mona Sahlin, Toblerone, en jättestor Toblerone. När jag tänker på Nordiska akademin, Stockholm. När jag tänker på Astrid Lindgrens fitta. Det är pumpan, ja. En helt stor jävla ståkrum. När jag tänker på vad